Rackarkoll.se, Hälsman här, står med Mers från Teknik. Så hur står det till? Det är ganska bra, förutom att jag har förlorat varenda match, men annars är det bra. Trevligt ställe, kul att vara här. Ja, hur har dina förberedelser sett ut inför Inter Extreme Masters European Finals? Har du kunnat nöta som du har velat, eller, och hur känns formen inför? Ärligt talat så har jag inför det här så hann jag bara spela 5 dagar. Jag pluggar på universitet, så jag har alltid tentor i slutet av åren. Så jag har suttit och nött plugg helt enkelt. Och de 5 sista dagarna var jag ledig från plugget, och då nötte jag Starcraft 2. Så inte så förberedd som man kunde vara helt enkelt. Du läser juridik i Umeå, va? Precis. Och så har du flickvän också. Bor ni sambo? Nej, det gör vi inte. Ja, det ska vi inte gå in på. I alla fall, är det svårt att kombinera det? Och känner du att du skulle vilja köra hårdare med Starcraft 2? Absolut. Det är väldigt svårt att kombinera. Det borde inte gå att kombinera egentligen, tycker jag heller. Utan det känns lite som att jag lever lite på lånad tid, om man säger så. Att, min erfarenhet från andra RTS-spel hjälper mig nu. Men folk blir bättre och bättre hela tiden, och de prackar dygnet runt i princip. Så man tappar lite och lite hela tiden. Så det är tufft. Men jag vill köra hårdare. Jag har funnit upp lite alternativ. Jag vill inte ge upp universitetet helt, för jag har kommit så pass långt nu. Men ja, det finns nog alternativ. Men jag ska faktiskt hem och tänka lite mer. För jag har fått upp ögonen efter de här resultaten. Hur har resultatet egentligen varit här på EM? Du hamnar ju, vad ska man säga, den tuffare gruppen får man väl säga. Med Tarson och Whitera och Cass och The Muslim också. Jag har ingen koll tyvärr på hur har det gått i matcherna. De har varit faktiskt ganska jämna alla mina matcher, även om resultaten kanske ser annorlunda. Men jag gick in med inställningen att jag skulle spela som jag hade planerat. Jag hade ändå en plan när jag kom hit, och jag har hållit mig till den till 95% i alla fall. Så med små misstag, och man märker att de är lite vassare än mig just nu som har avgjort. Men det har varit till exempel mot Kaz hade jag ett 48 minuters långt game som jag borde ha vunnit. Spela 1-2 mot både The Muslim och Nama. Såna där grejer. Så det har varit jävligt tajta matcher. Men ja, i en intervju på Team Dignitas hemsida så sa du det, att du skulle försöka satsa och hålla dig till planen. Du brukar ofta göra liksom en taktik för oss, och så brukar du skita i den väl in i matchen. Och är du nöjd med det? Har det liksom, du känner ändå att du kunna liksom, har det funkat för dig? Eller kanske är det här go with the flow som är din typ av spelstil? Det har funkat ganska bra, men jag är fortfarande, jag vet inte, jag kanske inte har tränat upp psyke till det, men till exempel mot The Muslim när det stod 1-1 så övergav jag det där ändå. Mm. Och började liksom övertolka och överreagera på saker jag ser i spelet. Och började spela alldeles för säkert, för att jag är så rädd att förlora. Och då går det åt helvete. Så där, det var väl enda gången jag faktiskt frångick min princip som jag skulle ha i Kiev. Och hålla mig till planen. Och jag förlorade självklart när jag gick ifrån den. Men annars har jag faktiskt hållit mig till planen. Och matcherna har känts bättre. Det har inte varit totala överkörningar i alla fall. Det känns bättre, det är att spela bra matcher och förlora än att bli totalt överkörd bara för att jag får för mig att göra något helt annat i sista sekund. Du har ju en Starcraft Broodwarrior-karriär innan Starcraft 2. Var du iväg på några internationella turneringar, eller har du spelat liksom när det har ändå varit lite nervositet inför de här LAN-en? Vad har du för erfarenhet egentligen? Innan Starcraft 2 hade jag faktiskt bara svenska offline-erfarenheter, för att när Starcraft 1 var stort internationellt, inte bara i Korea då var jag så ung, så då fattade jag knappt vad jag höll på med. Men jag hade fortfarande spelet, så jag satt och spelade liksom så här 3-on-3 och Big Game Hunter och sånt där, stora pengakartor. När jag började bli typ semi-pro kan man kalla det, för jag tycker inte jag blev riktigt pro i Starcraft 1. Då var spelet så pass dött, så vi hade väl kanske 1-2 turneringar om året, varav en var VCG, och Sverige har inte haft VCG-kval sedan 2004. Så internationella LAN-erfarenheten är definitivt begränsad, men jag har varit på ganska många svenska LAN-lans innan. Är det här ditt, vad blir det då, tredje? Andra internationella. Du var inte på det strax? Nej. Okej. Okay. Hur känns det att åka till Kiev liksom, åka iväg och tävla i Starcraft 2? Har du lärt dig mycket, känner du på något sätt? Så här, liksom att, ja, det känns jävligt kul faktiskt. Det känns lite som att man tar igen lite. Man tar igen det man förlorade eller gick miste om i Starcraft 1, för att det fanns ingen turnering. Man var tvungen att åka till Korea, och det vart liksom aldrig av.
Så nu, det känns jävligt kul faktiskt. Och det är lite därför jag fortfarande försöker bolla alla de här tre sakerna, liksom flickvän, universitet och Starka 2. För det är lite att leva pojkdrömmen nu för att man börjar bli gammal, om jag menar. Så ja, det känns jävligt kul. Du som sagt signade Dignitas. Dignitas har byggt upp ett starkt svenskt lag nu med Show och det självmörd som Terrans och Bishu och nu nyligen Naneva som Protoss. Hur känns det att jobba eller spela för Dignitas? Definitivt den mest professionella och ärliga organisationen jag har spelat med någonsin. Det är inget skitsnack där, utan liksom, de säger vad de har erbjudit, de håller det de lovar och man märker, jag har sagt det många gånger förr, men man märker att, för det är alla gamla professionella spelare, man märker att de verkligen försöker anpassa det för oss spelare. De själva har varit med om organisationer som liksom har lurat dem och inte vad de har lovat. Så jag känner mig jävligt trygg där, det är definitivt den bästa organisationen jag har spelat för. Måste ändå fråga nu, Show går snart upp här mot Guri, båda ligger 4-0. Vad tror du om matchen, spelstilar och sånt? Jag tror att Show kommer krossa honom om Show håller sig till planen den här gången. Guri spelar väldigt, väldigt unikt jämfört med alla andra toppterrans i Europa. Och det är bara därför han vinner i princip, för folk är så ovana med hans stil. Men nu har han spelat så jäkligt länge och vi har de flesta tärnor som liksom suttit och analyserat hans spelstil lite och försökt gå igenom vad man måste göra. Och jag tror Show är ganska medveten om vad han måste göra för att ta det här ganska enkelt. Det är bara det att om han missar någonting, gör något litet misstag eller glömmer bort någonting, då kan han torska. Men håller han sig till planen och spelar rätt så kommer han köra över honom. Tycker du att, framförallt då kanske TVT som ändå är det som dominerar här i Europa, vi ser det 10 på plats, det är bara 2 Protoss. Tycker man pratar för lite om matchups, alltså spelstilar, att den spelaren slår den här spelaren som slår den här spelaren, för att liksom, det är inte någonting som man pratar så mycket om. Borde man diskutera det mer, eller är det för svårt kanske att diskutera om den delen? Jag tror fortfarande att StarCraft 2 är så pass nytt. Det är därför vi ser så jäkla många olika stilar, för just nu funkar både det ena och det andra liksom. Men de flesta pros som jag fattar och som jag själv kör på, att man kör sin egen grej liksom. Man ska inte börja, man tar sig längst på att köra sin egen grej, det man är bekväm med. Så diskussion om stilar är väl sådär, men när det kommer, Guri är ett extremfall. Han spelar, alla andra trans har lite likspelstil, vilka units de använder och så, men Guri är helt emot. Så nej, det är mest Guri som är stildiskussionen, och kanske Show också för att han inte scoutar och sådär, men annars är det inte någon stor stil. Jag antar att du tror att Show går till final. Vem möter han i final, får jag fråga i så fall då? Ja, det blir svårt. Alltså jag vill säga White Run, fast jag tänkte gå upp och döda White Run nu på scen här om ett tag. Så. Då slår du ut han ur turneringen, va? Nej, men då blir det en tiebreak vad jag har förstått. Om jag slår White Run 2-0 nu, då jävlas jag med White Run helt enkelt. Och då kan det tydligen bli tiebreak mellan, vad ska vi se, av 4 i den gruppen i alla fall. Jag vet att det är Nama, The Muslim, White Run. Och Tarson. Och Tarson kanske är också, ja precis. Så för Nama messade mig nu precis för en timme sedan, för han trodde han var utslagen Nama. Och sa, det finns tydligen en liten chans att jag går vidare om vi vinner mot White Run, och så då får de spela tiebreak. Så. Är du förvånad över att Nama ändå har varit så blek? Han gick in 3 raka förluster. Nej, faktiskt inte. Han har varit helt under jorden sedan Dreamhack-vinsten. Jag vet inte riktigt, ibland kan det bli så att man blir lite, jag vet inte riktigt vad som har hänt. Man kanske blir lite nöjd med sig själv efter vinsten och liksom lättat upp på pracken lite och bara liksom tagit det lugnt. Och han har inte presterat på en månad nästan. Alltså i alla online-turnéer jag sett honom har han åkt tidigt. Så faktiskt inte förvånad. Men jag tror det här är lite av en veckoklocka för honom. För jag har aldrig sett han så sur som efter matchen som nu. Så han kanske skärper till sig. Har du några sista shoutouts som du vill säga eller någonting? Jag vill tacka mitt lag. Dignitas, självklart. Alla mina sponsorer. Tack till Raka Kaa för intervjun. Shoutout till Show antar jag, hoppas han vinner. Inget mer? Jag tror inte jag har någon fans riktigt än, så det blir ingen shoutout till fansen. Om jag har någon fans, shoutout till mina fans. Definitivt. Vi tar ett svep runt och kollar in vad Dignitas egentligen har för mycket. Det är ju en uppsjö, såklart att Intel är störst. Vi ser här Merz, Alienware såklart. Full fart. Western Digital får också vara med.